man som hette Theobald Thor. Han var en skicklig tamburmajor. Succén han gjorde var alltid stor. När han snurrade och svängde sin kuk, det var en stor kuk. Lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var han 3-4 fot. Med en medelst ryggsäktig pung, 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 eller pung, pung, pung. En dag gick Theobald ut en stund för att lufta sin läm i en lum i Lund. Han mötte en söt liten dam med en hund som fick se honom svänga sin kuk. Det var en stor kuk, lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var han 3-4 fot. Med en medelstor ryggsäktig pung, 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 eller pung, pung. Theobald provade ett trick han lärt. Han släppte sin läm ett kraftigt snärt i huvudet på hunden som avled tvärt. Men så snurrade och svängde sin kuk. Det var en stor kuk, lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var 3-4 fot. Men medelstor ryggsäktig pung, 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 pungelig pung, pung. Men damen hon blev helt bestört. Hon svor och skrek något oerhört. Så det var ingen lyckad flört att snurra och svänga sin kuk. Fast det var en stor kuk, lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var han 3-4 fot. Med en medelstor ryggsäktig pung, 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 eller pung, pung, pung. Till full av damens arga gräll han alfus redan samma kväll. Och satte sig i en ensam cell att snurra och svänga sin kuk. Det var en stor kuk, lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var han 3-4 fot. Med en medelstor ryggsäktig pung, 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 eller pung. Målet kom i rätten upp, sa åklagaren, det får bli stopp. Man får ej vifta med sin snopp och snurra och svänga sin kuk. Fast det var en stor kuk, lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot var han 3-4 fot. Med en medelstor ryggsäktig pung, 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 eller pung, pung, pung. Men domaren han var tolerant, han sa själv gör jag likadant. Jag tycker det är intressant att snurra och svänga min kuk. Och jag har en stor kuk, lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot är 3-4 fot. Med medelstor ryggsäktig pung, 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 eller pung, pung, pung. Så Theobald han släpptes fri. Och liksom domar tycker vi att tjejer det ska skita i. Om man snurrar och svänger sin kuk. Vi har en stor kuk, lång, kraftig och tung. Från dess topp till dess rot är 3-4 fot. Med medelstor ryggsäktig pung, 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 eller pung, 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 eller pung, pung. Pung, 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 pung